Nästa ö som vi har då på våran babordsbog här, det är då Munkö. Det är ett av våra naturreservat och skälet till det naturreservatet är att det är urkalksten som kommer upp i dagen. Och det blir en berggrund som ser väldigt speciell ut. Vi kan titta på den med kalkkobben som vi kommer åka förbi ganska nära. Den som och det ligger bara någon grad babor om oss just nu. Och där ser det ut som hela ön rinner. Det blir sådana här fåror i berget som plötsligt bara har stelnat. Och dessutom går det inte att gå på de här öarna barfota, för att det här urkalken, den blir toppig och hackig, och det är som att gå på nålar är det. Det ser väldigt speciellt ut. Det som också får till effekt då, när vi har väldigt mycket kalk i naturen, det är ju då att växter som är kalkgynnade, som tycker om kalkhaltig mylla, att de gynnas i de sammanhangen. Och vi har väldigt mycket orkidéer inne på Munkön. Så att på senvåren och försommaren så är det klart värt ett besök på den här stora ön som vi nu har på Babors bog. Det är riktigt vackert är det. Så att ta gärna dit om ni har möjlighet. Det är en 2,20 mellan vingspetsarna. Så det är en väldigt stor fågel. Och en vingbredd som är betydande också. Så att är det för blåsigt så blir det stökigt för dem att flyga. De far iväg. De har svårt att hålla kontroll på sig. Och det är ganska ofta man ser örnar fram att om man skrämmer upp någon eller kommer för nära med en båt och de tvingas ge sig iväg för att bli rädda för oss. Så ser man att de har det svårt i luften när det är lite bråkigt väder. Vi har 3 örnrevir i det här området som ligger ganska förvånansvärt nära varandra. Så att det är mycket örn i området. Men här är ett område med mycket bra boträd i och det finns mycket föda för dem också. Ön som vi passerar nu heter Ideborg. Här var en knäppjök, om man uttrycker det som ägde den här. Heter Gustav Adolf Pott. Han byggde den här stora kåken vi såg alldeles nyss. Och han var en hängiven jägare. Och han tyckte inte om att åka båt heller. Så att bland öarna här ute så byggde han broar. Så att de som bodde på öarna här. Han ägde ju alla öarna. Så alla torpen som fanns här omkring. Det var ju lydtorp under hans egotid. Så att då tvingade han dem att bygga broar. Så att då åker man runt inne vid alla dessa små sund som finns. Så hittar man brofundament på väldigt många olika ställen. Så att han kunde röra sig snabbt då i sitt jagande.